Ja, då var det dags att prata lite flöden från Avanza. Jag har ju gjort det med Johanna Kull tidigare månader. Men Avanza har tydligen fått en ny sparekonom, fick jag reda på. Och det är ingen mindre än Niklas investeraren Andersson. Tjena Niklas och grattis till nya jobbet. Stort tack för det och jättekul att vara här Jesper. Det här ska bli jätteroligt. Vi kommer få ha en tradition framåt, du och jag, och bubbla fondflöden och aktier och allt som hör börsen till. Så det här ska bli jätteroligt och det är också roligt att starta med en månad där det har hänt väldigt mycket på börsen. Minst sagt. Nej, men det ska bli väldigt kul att prata med dig. Jag menar, jag vet ju att om jag frågar dig vad stod HMI den 14 mars 1993 så vet du det. Ja, livets Du behöver inte svara på det just nu. Du kan ta det sen. Men du, ska vi börja med att summera november? Det blev ju en väldigt bra börsmånad får man väl ändå säga. Och det hände ju mycket den här månaden också. Det hände oerhört mycket. Men vi tar Stockholmsbörsen steg 11,64% under november. Vem hade kunnat tro det? Det blev faktiskt den bästa novembermånaden sedan 2002. Då kommer vi också ihåg att IT-kraschen bottnade 2002 efter en 947 dagars nedgång. Så det var ju den här jättelånga IT-kraschen där och då, liksom när allting hade pulveriserats, där vände det. Och det här är alltså helt enkelt bästa novembermånaden sedan dess. Jag menar, det här har varit ett unikt år också. Och faktum är att börsen gick ju faktiskt ner i oktober. Det var tredje nedgångsmånaden under det här året. Så att 3 av 11 månader har varit röda och resten har faktiskt varit blåa. Även mars var en ganska hygglig månad. Det berodde ju på att det vände 16 mars. Så att vi fick liksom uppskjutsen helt enkelt. Så att minus 6,11% i oktober. Och då kan man ju fundera på varför pratar jag ens om oktober just nu. För det är november vi avhandlar. Men det hänger ihop lite grann tycker jag. Det är för vi såg volatiliteten öka ganska mycket mellan 23 och 28 oktober inför presidentvalet. Det är inte som börsen ibland och vi i vardagliga livet kommer på den 23 december att det är julafton och så får vi panik. Utan den här gången var marknaden lite grann ute i god tid innan presidentvalet. Där såg vi en ökad volatilitet. Sen avtog den lite grann och vi såg också börsen bottna den 30 oktober. Så mellan 12 oktober och 30 oktober så föll vi 8,5%. Det hade kunnat bli en korrektion men det blev inte det. Det tillsammans med vaccinbeskedet från Pfizer-BioNTech 9 november som var första sedan Moderna med en hög effektivitet. Det här kan du mycket bättre än mig. Du vet mycket bättre vad 94,5% innebär men det var glädje. Det är väldigt högt. Det är väldigt högt. Och det var liksom, det var glädjeyra. Börsen steg rejält. Det var som en fura. Det var upp 4% på Stockholmsbörsen. Det här var under lunchtid. Vi såg terminerna stiga kraftigt i USA. Oljepriset gick upp mycket. Småbolagen gick upp mycket. Alla pandemiförlorare gick upp jättemycket. Guldet gick ner. Lite halvjobbigt för dem. Och sen har vi fått ytterligare besked från andra bolag också. AstraZeneca. Och de äger ju en 10% av Moderna ungefär. Så det har varit mycket positiva besked under november. Som har gett rejält med bränsle. Och jag tycker, Jesper, jag tycker att man har sett det här tidigare under året också. Så fort det har varit positiva besked på något sätt kring vaccin eller antiviraler. Vi har Regeneron och det var all hands on deck i USA. Att full fart framåt och att det var gräddfil inför att använda som emergency authority för människor som låg för som inte hade något annat alternativ, att man använde olika typer av cocktails också. Det har inte snackats om lika mycket utan nu är det ju vaccinet som det är fokus på. Men min poäng är att även tidigare när det inte har varit vaccin utan de här, säger jag rätt när jag säger cocktails, antiviral cocktails? Jag har överseende med det, du får säga det. Jag tackar för det. Nej, men då såg vi ju också börsen reagera rejält positivt. Och nu är det ju ännu bättre för nu är det vaccin vi pratar om. Och vi ser väl kanske att det här börjar i mitten på december, slutet på december, runt om här och var i världen. Och då börjar ju marknaden också faktiskt kontera in en värld post-pandemic. Och samtidigt som vi har kraftigt med stimulanser ute i marknaden. Så att man kanske vågar vända blad lite grann nu. Ja. Du, en kuggfråga då. Du sa att det här är den bästa november sedan 2002 i Sverige. Vet du hur det var jämfört med Dow Jones i USA? Ja, men det vet jag ju faktiskt. Jag har sett de amerikanska flödena också där man pratar om 1987. Då föddes jag. Jag vet att vi kommer att prata om Black Monday där också. Jag vet att Dow Jones föll 508,32 punkter. Det var ner 22,6%. Det var en dramatisk dag. Jag var alldeles för liten för att uppleva det. Men du Jesper, vad gjorde du den dagen? 1987, ja. Då var jag en 17-åring som gick, vad gick man då? Andra ring och sånt där va?
Jag tror inte jag brydde mig lika mycket om aktien när jag var 17 som du gjorde när du var 17. Det är bara, om jag minns rätt, det är så långt tillbaka så jag har inte riktigt minne av det. Nej, men grejen är att vi har haft andra dramatiska rörelser. För jag kommer ihåg när coronakraschen här började. Vi började ju vända ner intradag den 20 februari. Men det var ju måndag den 24 februari där vi var ner 4.31. Och det var ju ändå största fallet sedan Brexit när vi öppnade på måndag den 27 juni. För vi hoppade kring midsommarstången på fredagen där när vi såg att allt kollapsade i exempelvis Danmark. Som är dubbelnoterat. Men där var vi ju faktiskt tillbaka 2 veckor senare. Mm. Och vi var det tog inte 2 veckor 1987. Men vi var tillbaka en tid efter det också. Och nu är vi ju tillbaka. Vi är ju plus 10% på året. Vi har ju haft en uppgång på över 50% på 270 dagar. Mm. Så det har varit rätt dramatiskt. Fort ner och väldigt fort upp. Ja, otroligt. Om man tittar lite grann på hur Avanzas kunder har agerat vad gäller fonder och aktier, ser du någon effekt från det du har pratat om i november med vaccin? För vi hade ju den här otroliga sektorrotationen där i början av november. Hur ser det ut nu när du summerar månaden? Ja, men när vi summerar månaden så kan vi se på fondsidan att det är gröna energifonder som lockar spararna väldigt mycket. Och det man får där är ju sekulär tillväxt. Och det jag menar med sekulär tillväxt det är ju att du får en trend som åtnjuter strukturell tillväxt. Eller kanske till och med att vi vågar oss på ett så pass stort ord som megatrend. I och med att vi har en global hållbarhetsutmaning, klimatutmaning som måste adresseras. Och det finns lösningsbolag på det här också. Så där har vi sett att spararna har rusat till den typen av lösningar för andra månader i rad. Och det här är ju ändå en ganska nischad branschfond. Men det pratas allt mer om det här. Både med segern för Joe Biden i USA där man säger att man ska göra mycket för att adressera den här frågan. Vi ser att Europa viker den största andelen av sin budget, av den största budgeten någonsin. Så att den största andelen av budgeten, av den största budgeten någonsin. Det är liksom stor på stor effekt på något sätt. Till det här, och man säger också att man ska vara den första helt klimatneutrala kontinenten. Så det är stjärnorna står lite grann rätt och det här är väldigt många som har namnat och tycker att den här trenden är väldigt spännande. Det man finansierar det här med, sen kan jag väl säga att nummer 2 är Sverigefonder också. Och det är väl lite roligt när man reflekterar över det för att OMXS30, den är ju lite smalare, men det är oftast det man pratar om. Det är ju oftast också storbolagen, även om det är de mest omsatta aktierna. Men OMXS30 har gått bättre än breda Stockholmsbörsen under november månad också. Och jag tror i mångt och mycket att det handlar om dels de positiva signalerna som gör att man vågar tro på konjunkturen som lyfter cykliskt. Men vi har också sett att bank har fått väldigt bra fart under galoscherna. Och bank har varit ganska jobbigt under ganska många år, även om vi tittar totalavkastningsmässigt. Och nu har det var jobbigt redan innan pandemin, den här sektorn, eller hur? Ja, exakt. Och lång tid, väldigt lång tid. Och jag menar, vi klev in i ett negativt ränteklimat 18 februari 2015, det är inte heller igår. Och sen vet inte jag hur den här pandemin har påverkat bankerna i digitaliseringsriktningen. Men den frågan fortsätter ju allt jämnt såklart. Men SEB och Handelsbanken är upp en 20-22%. Och det är ju bra mycket mer än Stockholmsbörsen. Så de har faktiskt hjälpt indexet också att putta uppåt. De har ju dragit indexet ner under lång tid och varit liksom lagger som man så säger. Och nu har de varit lite mer movers som har varit lite mer full fart framåt och hjälpt indexet. För banker, åtminstone innan Nordea flyttade till Finland så var det bank 25% och verkstad 25% ungefär brukar man ju säga. Mm. Så det tycker jag är intressant. Det man finansierar det här med det är dels fastighetsfonder och även räntefonder. Och det är klart, fastigheter hade jättejobbigt i våras och det skakade till på obligationsmarknaden. Och sen kom de tillbaka med en viss fördröjning. Det var en viss catch-up-effekt. Ja. Inte minst med Pandox som en outlier såklart med coronavaccinbeskedet när de rusade 31% den dagen och de upp 66% i november. Så där har ju varit ett rejält rally, men det har ju varit för att de tidigare har publicerats. Pandox har ju handlats med premium under stor del från att de kom in till börsen igen för andra gången 2015. Och nu fick man köpa en krona för ungefär en 50-öring om man tittar på långsiktigt substansvärde. Men man har ändå valt, kanske oro för en andra pandemivåg, att sälja av fastigheter. Kanske ta hem lite vinster om man har varit lite mer kortsiktig för att finansiera de här gröna, grön energi och Sverigefonder.
Annars får man ju intrycket av, jag har ju pratat med mycket fastighetskunnigt folk i veckan som visar att kreditmarknaden är live and kicking just nu, vilket vi inte minst ser i budstriden i Entra mellan SBB och Castellum. Så att sektorn har ju verkligen kommit tillbaka sen i våras då kreditmarknaden var helt fryst i stort sett. Så att, intressant att se hur de har agerat där i fastighetsfonder. Och se hur det går. Hur ser du på aktiesidan då? Jag antyder där att vi har sett en viss återhämtning tillbaka till tillväxtaktier, vilket vi såg marknaden ratade där i samband med Pfizer-beskedet och vi fick den här enorma, historiskt stora rörelsen sektorrotationen. Ja, en jätterörelse. Jag vill bara koppla an på det du säger i fastighetsmarknaden också. Jag tycker att det är ett medskick till spararna också att titta lite grann på hur branschfolket agerar. Och det har ju liksom seglat upp till en liten fight också om det här norska Entra. Sista ordet är inte sagt. Nej. Det har rört upp känslor där ute. Det görs uppenbarligen transaktioner. Intresset finns. Det borde man ta som en ledande signal att det är inte kallt. Men innan vi går in på aktien vill jag också bara säga att det är ett H&M som har stigit 25% om man tittar på MXS30. De här vinnare senaste månaden, de hade 300 butiker stängda som blev 800 som varit över 1000. Nu kanske man börjar kunna hoppas på att de kommer kunna börja öppna igen. De har runt 5000 butiker. Sen har vi Skanska med 21%. Där har Lundbergs tankar för 103,8 miljoner här i slutet på november. Och sen har vi Boliden med upp 21%. Det får man ändå säga cykliskt. Ja. Och hur det då resulterar i hur våra avancianer har agerat. Så ser vi, precis som du var in på, vi såg en rejäl sektorrotation från pandemivinnarna till pandemiförlorarna, de bortglömda aktierna och de som har tagit allra mest stryk. Och då pratar vi om ett Pandox eller Scandic eller SAS och Norwegian och kryssningsbolag i USA. Men framåt slutet på månaden så verkar det ändå som att de här pandemivinnarna som blev förlorare i rotationen. För det är också ganska logiskt. Man kanske har de bolag man tror på långsiktigt och helt plötsligt de aktierna som har mer eller mindre pulveriserats. Vi kommer ihåg att om någonting fallit 50% så ska det upp 100. Och många faller betydligt mycket mer än så. Pandox för 77,91% som mest. Ja, men då är det klart, kortsiktigt kanske det är mer intressant att vara där och sen hoppa tillbaka till lite mer strukturell tillväxt över tid. Ett gamingbolag som Embracer är ju ett bolag som har en stor fanskara med många ägare bland avancianerna. Det här är en aktie som är den mest nettoköpta aktien under månaden. Den föll lite för mycket tror jag att uppenbarligen att spararna tyckte. Vi såg en fjärdedel av börsvärdet försvinna. Samtidigt som vi har sett 40% nya ägare under månaden helt enkelt. Så att gaming, Embracer, sen har vi Evolution Gaming. Det är samma sak där. Väldigt många dedikerade sparare. Men tog också stryk med det här lite grann bort från stay at home economy kanske som man ju mångt och mycket pratar om. Tillbaka till den reala ekonomin. Hur ser det ut när jag går ute på stan? Den typen av bolag som har tagit mycket stryk. Nu vill man in igen i de bolagen som tog stryk i sektorrotationen. Well, Embrace, Evolution Gaming, AstraZeneca på temat vaccin. Nio elbilar, Kindred, spel och dobbel, Xpeng, elbilar, SAS, flygbolag. Jag har haft det jättetufft såklart. Risk och avkastning hör ihop. Det är inte jättemycket pengar man investerar här. Man får väl se det som en lottsedel för risken är hög. Pfizer på samma sak där. Pfizer, BioNTech, de som teamade ihop med vaccinnyheterna 9 november. Swedish Orphan Biovitrum, eller Sobi och SSAB. Och din kollega, vän Fredrik Skoglund som vi har lyssnat till många gånger i dina kanaler poängterade det här lite grann att det är ju inte säkert att läkemedelsbolagen kommer att tjäna pengar på det här vaccinet. Nej. Inte om det blir återkommande. Men ett Recipharm är en del av värdekedjan. Exakt. Recipharm personligen kan jag tycka kanske är ett bolag som kommer påverkas mer positivt än säg AstraZeneca. AstraZeneca är ju så enormt stora bolag och dessutom så kommer de inte kunna prissätta de här vaccinen hur som helst. Så jag tror inte man ska räkna med att det blir några jättemarginaler för de stora farmabolagen vid vaccin. Recipharm däremot, jätteintressant hur de tar del av den här utvecklingen tycker jag. Och Moderna är ju mer beroende av vaccin än vad Pfizer Astra är. Så att den uppgången kanske har större förståelse för. Och ser du, jag tänker på, i och med att avancianerna då har nu är inte Recipharm med på köpen här, men när man tar det som ett sidospår, en liten utsvävning till de här vaccinbolagen, ser du också, precis som Fredrik, att man kanske flyttar hem försörjningskedjor och slår sig fri, att man inte är lika beroende av Kina i produktionsledarna för medicin som vi alla behöver oavsett vart i världen vi bor?
Jag tror att den spontana reaktionen kommer sannolikt bli så. För det har man ju pratat med om redan där tidigt i våras, att de här supply chains var brutna och det måste man tänka om vad gäller långsiktigt. Sen om det blir så långsiktigt eller inte, det får väl plånboken visa, misstänker jag. Men absolut intressant rörelse, och Recipharm är ju ett jätteintressant case på, även på det temat. Mm. Och när du säger plånbok, då kan vi också säga sen, när man köper aktier, man hittar guldkorn som man vill köpa, så måste man finansiera dem. Antingen kan man ha ett löpande sparande, man sparar från lönen, eller så säljer man någonting annat. Och i det här fallet så kan man ju ana att våra kunder har finansierat de här köperna med Handelsbanken, Hennes & Mauritz, Swedbank, SEB, Millicom, Lundin Energy, Boliden, Latour, Pandox och Sinch. Och här kan man ju också se en röd tråd i och med att det är bank i mångt och mycket som letar sig in på säljlistan. Som vi sa, bank har gått rejält bra under november månad. Vi har ett Latour också, man har skrivit om att det kanske har blivit rejält en ordentlig premievärdering. Vi har ett enormt intresse efter investmentbolag och fonder som investerar i investmentbolag. Här har man kanske tagit fasta på den mediala rapporteringen om premievärderingen. Den hamnar där. Ett Pandox som har stigit 66%, det är topplistan, det är första platsen på Stockholmsbörsen, breda Stockholmsbörsen under november. Där har man också tagit hem lite vinster för att finansiera återgången då, för pennen slog över lite för långt. Ja, det gick väl oerhört snabbt. Tror aldrig det har gått så snabbt på några minuter bara. Du, Niklas, avslutningsvis då. Nu är det 1 december. Hoppas att du tände ljus i söndag så fick öppna en lucka i morse. Men vad kan du säga om börsmånaden december ur ett historiskt perspektiv? Vad kan vi vänta oss? Ja, men tittar man på de senaste 30 åren så har börsen stigit 0,8% i snitt i december. Men tittar vi på de senaste 10 åren så ser vi att det är ganska flät med en viss dragning neråt. Man brukar ju säga att många pratar om tomterally. Det kanske vi också har vår... Liksom, det är lite roligt att prata om det såklart. Aktier är en vintersport. Tittar man på ett kalenderår, ungefär 250 börsdagar, så ser man att oktober till februari brukar vara de mest osäkra månaderna. Nu hade vi en nedgång på 6,11% i oktober, upp över 11% i november. Vart december bär oss, vi får se. Men historiken visar ändå på att december brukar vara stark. De senaste 10 åren lite svagare. Sen ska vi också komma ihåg att nu börjar, när vi stänger Q4, när man vänder blad, det är nytt år. Man, liksom ett oskrivet kapitel, man brukar vara optimistiska inför året innan man reviderar ner. Nu kanske man snarare får revidera upp om det är så att siffrorna blir bättre, om den andra vågen inte liksom påverkar lika negativt som man kan tro. För jag tycker också att Q1, Q2, där hade vi en stor smäll. Men nu har vi lärt oss att leva på det här. Vi har lärt oss att ställa om försörjningskedjor. Vi har lärt oss att liksom få de ekonomiska hjulen kanske snurra ändå. Plus att vi har bättre koll på viruset också. Och att det inte är lika stor risk för att man stryker med om man blir smittad. Även om vi alla tar det här fortsatt på allvar. Men vi har lite grann lärt oss att leva med det här. Så det återstår att se hur Q4 ser ut och hur en andra våg kommer att påverka. Och dessutom är det rimligt, tycker jag, att förvänta sig att det kommer komma ett antal positiva vaccinnyheter också under resten av året. Vi såg senaste dag så var det väl var det Pfizer som lämnade in för snabbgodkännande i Europa. Och vi kommer se ett antal sådana här hållpunkter. Vi kanske till och med får se de första personerna som får sprutan i armen, vilket jag tror liksom det kan ju skapa ett fortsatt ganska positivt momentum utifrån bekämpningen av pandemin som kan ha effekter på börsen. Ja, och tittar vi på USA, techsektorn är den största sektorn, men hälften av den vikten, för det var en 28,2% senast jag kollade, och det har ökat sakteligen över tid, ökat, och jag tror att den koncentrationen har aldrig varit så hög. Men ungefär hälften av den siffran, runt 14%, är healthcare. Och det här är ju en bransch som du kan på dina 5 fingrar. Och jag kan tänka mig att vi aldrig kommer att se på hälsovårdssektorn på samma sätt framåt som pre-pandemic och post-pandemic. För vi har insett behovet av det, och det kommer förmodligen bara öka. Så att det ska bli väldigt intressant att lära sig mer om hälsovårdssektorn också efter den här pandemin. För det är nya friska ögon, tror jag. Ja, då ska vi också avslutningsvis komma ihåg att ganska många delar inom hälsovård har inte utvecklas speciellt starkt under det här året, för man har fått skjuta på operationer och andra grejer. Så att jag håller med dig. Jag tror det kommer bli väldigt intressant att bevaka den här sektorn framöver. Jag misstänker att
Många människor i olika delar av världen vill se sina myndigheter investera mer i hälsovård efter den här pandemin. Men vet du vad jag Nej, vadå? 13,5% av alla aktier på Stockholmsbörsen, large mid small cap, har stigit minst 50% i år. Det är mer än vart tionde bolag. Mm. Pratar vi inte från intra year low i mars, som de allra flesta satt sin lägsta punkt, utan det är alltså från årsskiftet. Jag tror att det är få som hade kunnat tro det när vi startade det. Ja, inte kanske när vi startade det här året, för vi var upp 10% när vi började vända ner. Men där på vårkanten när det var som mörkast. Ja, nej, det var... Vad sa du, att det vände den 16 mars? 16 mars i Sverige och 23 mars i... Det var den dagen jag fyllde 50 år. Kanske hade något med saken att göra. Det tror jag också. Du, Niklas, kul att snacka med dig. Sköt om dig, och vi ser till att ha de här samtalen en gång i månaden, och förhoppningsvis så kan vi göra IRL, som man säger, på riktigt alltså. Det låter underbart, det här var jättetrevligt, jag ser fram emot det, Jesper. Sköt om dig. Sköt om dig. Hej.